Okej, vilket tal ska adderas till talet 6,057 för att nollan ska bli en etta? Det vill säga, vi ska ta det här talet 6,057 och vi ska addera något tal till det så att den här nollan här, den här vill vi ska bli en etta. Säg att den vill vara en etta. Okej. Vad ska vi då addera till det? Ja, vad säger den här nollan? Ja, den säger att vi har noll stycken tiondelar för den stod på tiondelspositionen. Vill vi ha tiondel där, en tiondel vill vi ha, vill vi att det ska bli en etta, då är det precis en tiondel vi behöver lägga på. En stycken tiondel och här första positionen efter kommatecknet, det var där vi hade tiondelspositionen. Det här blir 6,157. Det är vanliga uppgifter på nationella proven och för årskurs 9. Men det är alltid bra att repetera.